lite hockey också. Ja, men precis. Jag tycker att fotbollen har att lära lite av hockeyn. Inte på alla sätt och vis, men på några. Och det gäller en hyllningar. Vi såg helgen inför Färjestads hemmamatch mot Frölunda att den här mannen, Rickard Wallin, som har gjort mycket i Färjestad, han har vunnit 4 SM-guld, spelat över 500 matcher under 12 säsonger. Han hyllade storslaget under nästan en halvtimme inför den här matchen. Ni ser när han kommer ut på isen här. Där har man hämtat en del från NHL. Exakt, och jag är sån, jag tycker inte allt är bra att hämta därifrån. Men det här tycker jag faktiskt är riktigt snyggt. När man hyllar sina hjältar på det sättet, hans tröja hissades. Det var tårar, det var tal. Båda lagen sitter i båsen liksom och väntar ut det här så att säga. Och han har med sina kompisar, han har med sig familjen. Och jag tycker det är grymt snyggt faktiskt. Det är ju så många timmar, dagar, veckor, år i en sån här karriär. Det är så fint att hylla det. Ja, och det betyder nog, han säger det själv, att han avslutade med en förlust 2016. Men det här var på något sätt det riktiga avslut. Och här tycker jag fotbollen framförallt har mycket att lära. För att jag tycker det är stora hjältar i klubbarna, men sen så glöms man bort liksom. Så att, det tycker jag att fotbollen ska ta efter.